vi tackar dig att vi får upphöja dig. Att du är den högste, att du är den störste, att du är den som lever i evigheters evighet. Tack att vi får tillbe dig, Jesus. Tack att vi får bekänna din stora kraft. Att vi får bekänna din död på Golgata kors och din fantastiska uppståndelse till nytt liv. Herre, där vi får liksom sätta vårt hopp och vår tillit till att vi också en dag ska återuppstå med dig. Ja, vi prisar dig, Jesus, att du bara vill komma med din ande nu och fylla våra hjärtan med din kärlek och med din närhet. Ja, vi tackar dig för att du kallar människor idag. Du kallar människor i Sverige. Du kallar människor i Örkeljunga. Du kallar människor över hela vår värld. I den muslimska världen, i den buddhistiska världen, i den ateistiska världen, så kallar du människor till tro på dig, Jesus. Och vi bara ber, Herre, att du ska dra människor in i ditt rike idag. Vare sig man lever i en fredlig situation eller i en krigssituation. Ja, Herre, vi tackar dig att du är densamme hela tiden. Och du älskar människan och du älskar oss. Och du erbjuder alltid och säger alltid välkommen till min bröllopsfest. Ja, vi tackar dig, Jesus, för det. Och ber verkligen att du ska möta oss den här stunden. I Jesu namn. Amen. Tack, Henrik, för dina ord som du sa. Nu är han där uppe, ja. Då hör han mig inte. Men det var underbart det Henrik sa, tyckte jag. Han är så fantastisk, Henrik. Man bara kunde begripa det. När han ska dela ordet och så här. Han har en speciell förmåga att få liksom tag i de här viktiga bitarna, Henrik. Han talar om att du och jag är utvalda. Och att det är Jesus som har utvalt oss. Visst är det underbart att få veta det. Idag så ska vi ju få gå in i en ny liten serie här, har ni kanske sett en del utav er i alla fall som har fått mitt utskick här i EFS Nytt och så. Så ska vi titta på några andra som också är utvalda på ett speciellt sätt. Så det går ju liksom i temat utvaldhet här nu lite granna. Och jag ser fram emot den här lilla miniserien som vi ska ha. Det ska inte vara på så många gånger, men det var några gånger i alla fall vi ska titta på detta. Jag ser fram emot det både med glädje och med bävan, kan jag säga. Därför att jag har funderat på de här bitarna under våren. Och vi har ju följt evangelietexternas teman ganska mycket under våren här nu. Men nu så ska vi bryta detta. Och det är den fördelen vi har här, att vi kan göra det. Det är inte lika lätt när man jobbar i Svenska kyrkan, för då har man liksom temana klara. Men vi har ju lite större frihet. Så då tar vi möjligheten till det. Och för några veckor sedan då, så när jag satt i min öronlappsfåtölj, jag har en underbar öronlappsfåtölj som jag både ber i och dricker kaffe i och sover i. Ja, men det är inte bara, man kan ligga sådär med örat där, det är fantastiskt skönt alltså. Men när jag satt där då och drack kaffe och bad, så tyckte jag att jag fick till mig tre teman som jag upplevde liksom att Herren sa att det här vill jag att du ska tala över. Och de här tre temana, nu ska vi se om vi kan få fram det här på väggen. Där har vi dem. Jag upplevde att Herren vill att vi ska titta lite på det här. Och då är det Israel och det judiska folket, Israel och Guds löften, Israel och framtiden. Och då förstår ju ni kanske i den situation som vi står i vår värld idag, att det här är någonting som jag både med bävan och med glädje lite grann ser fram emot att få dela några tankar omkring detta. Och då kan man ju fundera över varför ska jag ta upp detta. Och det kanske är någon som tänker så här, ja, men varför håller hon på att köta om det här hela tiden? Alltså, ska hon nu ta upp det här igen, de här sakerna? Har vi inte hört detta förut? Jo, men så är det nog att vi har hört detta förut lite granna. Jag har ju en förkärlek, som ni vet här, att gärna koppla tillbaka till Gamla testamentet och hitta trådarna där. Alltså, det är ju så jag jobbar hela tiden. Att liksom se vad säger det, och så in i Nya testamentet och med Jesus och den heliga ande. Och så vad händer det i våra liv? Det är så jag hela tiden jobbar egentligen, som ni kanske har märkt. Och då kan man ju kanske tycka, alltså nu igen ska vi ta upp detta. Men varför ska vi göra det? Jo, därför att, och det här vet ni allihopa om ni har tv och sociala medier och så. Så idag så går det en präriebrand över hela världen av mycket stark antisemitism. Där det väcks ett judehat. Som jag i alla fall i mitt liv, och jag har levt i 60 år nu, så jag tillhör tantskaran här nu. Jag har levt i 60 år och jag har aldrig upplevt det i mitt liv, det jag upplever just nu. Och det man ser ut över världen och även i vårt eget land, så är det en väldigt kraftig
antisemitism, ett väldigt kraftigt hat på något vis som växer över världen. Och det är så lätt, tänker jag, att dras med i de här ropen som vi hör hela tiden. From the river to the sea, Palestine will be free. Och det är så lätt att när vi hör det här och när vi ser allting som händer och när vi följer SVT och när vi följer Rapport Aktuellt och andra kanaler och så här, så är det så lätt att vi känslomässigt rycks med i det här och formar våra åsikter och våra tankar omkring det som händer nu utifrån det vi ser och det vi hör och det vi känner här inne. Och jag tänker att det är så viktigt att du och jag får tag i det och påminna oss om det igen. Vad säger Gud om de här sakerna? För någonstans är det kanske där vi måste landa var och en av oss. Och jag menar, det är klart att du och jag måste bli berörda av det som händer här nere. För blir vi inte berörda i det vi ser, både när det gäller det som sker i Israel och Gaza, men det som sker i Ukraina, det som sker på andra platser i världen. Det finns massa krig just nu, massa lidande runt omkring hela jorden just nu, så skakar människor och mår väldigt dåligt och far väldigt illa. Och det är klart att du och jag ska bli berörda av det. Därför blir du inte berörd av det, då är det något fel, kan jag säga. Alltså då får du fråga Herren, varför du inte blir berörd? Därför det är klart att vi ska bli berörda för människors lidande. Det är ju enormt lidande som sker just nu runt omkring vår värld. Och det här ska vi givetvis reagera emot och bli berörda av och känna och uppleva och kanske agera på olika sätt givetvis. Men sen vi som tillhör Herren, alltså vi måste någonstans ändå lyssna först. Vad säger han om den här situationen som är just nu? Vad har han liksom att säga om detta? Vad har Gud sagt om det judiska folket? Vilka löften har han gett angående Israel? Och vilken bild kan vi då ana att han tecknar av framtiden? För jag tänker så här att det är så viktigt för dig och mig, oavsett vilken fråga vi tar, oavsett vad det handlar om för fråga, så behöver du och jag alltid egentligen gå till den här boken. Om vi tror att den här är Guds ord, Guds sanna levande uppenbarelse, där du och jag får veta Guds vilja, så är det ju hit du och jag behöver gå i alla frågor. Inte bara den här frågan, utan alla frågor som vi liksom kan få någon vägledning och hjälp utav. Jag tänker att det måste vara så. Så det är min tanke då med den här lilla miniserien. Det är ju att du och jag ska påminna oss lite grann om vad Guds ord säger. Och kanske sammanfatta några linjer som många av er som sagt redan har hört mig prata om. Men som jag återigen vill bara lyfta fram. Därför att om det är så, jag säger om det är så, som många av oss ändå funderar omkring lite granna, att vi faktiskt är på väg in i det vi kallar för sluttiden. Sen om det är 50 år framåt eller 100 år framåt eller 20 år framåt, det vet vi inte. Men vi ser ju mycket som händer här nu. Och om det är så, så kommer trycket mot det judiska folket att bli ännu större. Och då måste du och jag känna ändå att vi tillsammans kan på något vis känna, ja men här vill jag stå. Jag har en plattform i det som händer. För om du är som jag så kan du känna dig oroad när du ser på TV. Jag kan tänka, men varför gör de så här? Oh! Och så kan jag liksom känna, oh, det känns jobbigt hos mig när jag ser detta. Varför måste de göra så där? Varför? Mm! Och så, för det stör mig liksom. Det gör ont i mig när saker och ting sker. Så därför tänker jag att vi behöver liksom hjälpas åt i det här. Och likadant våra ungdomar idag, så liksom är det en bild som matas ut idag när det gäller den här situationen i Mellanöstern. Så är det en bild, och där behöver du och jag hjälpa våra ungdomar också att reflektera. Och jag hörde senast, vi har ju någonting jag och Lillemor som vi lite skämsamt kallar för tantbeta, det är 60 plus. Det är alla vi som är 60 år över det. Men underbar grupp alltså, med så härliga tjejer och kvinnor som träffas liksom så. Och då var det en av dem som berättade att det är hennes dotter som inte delar min tro och så. Inte delar min uppfattning rent trosmässigt och så. Men som liksom ändå fick uppleva att hon kanske inte riktigt följde sina vänner i deras pro-palestinska åsikter. Utan hon hade lite andra åsikter. Och hon kände liksom, nej men jag är inte välkommen i det gänget längre. Alltså jag får inte ha mina åsikter som var lite annorlunda än deras åsikter. Så det här är någonting som kommer väldigt nära oss. Och som vi kan kanske möta när vi pratar med våra släktingar och vänner. Jag pratade också med en vän här som brukar vara med här. Som hade varit med sina syskon. Och där hade de fått ett samtal och en diskussion om detta.
För att det var olika åsikter och uppfattningar om den här frågan. Så det här är väldigt explosivt just nu. Och det kan du få möta i sommar när du träffar dina vänner och dina släktingar och det är korvgrillning och allt vad det är, om ni tar upp de här frågorna. Så därför tänkte jag, min tanke är liksom här att vi ska hjälpas åt och tycka och hjälpas åt och reflektera omkring det här. Och nu vet jag också att här har vi olika åsikter. Så är det. Vi tycker olika och det är därför väldigt få personer vågar prata om detta. Därför man vet att i den kristna församlingen så finns det olika uppfattningar. Och så vågar man inte ta i det. Därför det är bättre att lägga locket på så blir allting lugnt och fridfullt. Men om det nu är så att saker och ting kommer eskalera här så behöver vi också våga prata om de här frågorna. Det finns en syn som är väldigt vanlig i kyrkan idag. Både inom svenska kyrkan men också inom frikyrkor och så vidare och som växer. Och det är en syn som man kallar för ersättningsteologi. Och det är en syn där man menar att kyrkan har alltså den kristna kyrkan har övertagit Israels roll. Så kyrkan är det nya Israel, säger man. Och då tolkar man alla bibelställen i Gamla testamentet som att det gäller det nya, alltså Israel, den nya kyrkan. Och det är jättevanligt idag och man får ha den åsikten, den är mycket mycket vanlig. Jag vill bara så här direkt säga att den delar inte jag. Så då vet man direkt liksom vad man har mig. Så behöver man inte fundera på det. Jag delar inte den uppfattningen. Men vi har olika uppfattningar och det måste vi respektera. Vi måste kunna få lov att ha olika uppfattningar i frågor. Och vi måste kunna samtala om det med respekt till varandra. Jag tycker det är viktigt. Så det var lite runt omkring det här. Att jag tänker att vi behöver ta den här lilla miniserien och hjälpa varandra att tänka i detta. För jag är nästan helt övertygad om att varenda en av oss tänker när vi ser TV idag och nyheterna idag. För det är hela tiden matas vi och det kommer information omkring det här. Så vi behöver reflektera i den här frågan och kunna göra det utan att sätta upp näven så här. För det är nästan svårt idag att göra det. Men jag skulle önska att vi kunde göra det. Nu ska vi börja och titta på Israel och det judiska folket. Ni förstår ju att det blir tre delar här då. Och jag kan redan nu varna er. Det är konfirmationsundervisning. Så ni bara vet. Jag vill bara säga det med en gång. För jag måste börja någonstans, va? När vi ska prata om det här. Så du som har hört detta 51 000 gånger. Du får stänga öronen eller någonting. Jag vet inte. Men idag blir det faktiskt så att vi ska titta på det. Eller också kanske det blir så att du blir lite. Ja, man får repetera lite. Jag tänker att det kan vara bra också. Nu ska vi gå till första Mosebok 12. Och så ska vi läsa vad som skedde när Gud kallade Abraham. Och det här har jag ju läst massa gånger innan. Men vi tar det igen och läser det igen. Och vi ska läsa. Ja, vad bra. Vi ska läsa i första Mosebok 12, vers 1-3 och vers 7. Och det här är ju någonting då som skedde för ungefär 7000 år sedan. Nej, inte alls 7000 år sedan. 4000 år sedan skedde detta. 4000 år sedan. Så vi läser första Moseboken 12, 1-3 och vers 7. Herren sa till Abraham, gå ut från ditt land och din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. I dig ska jordens alla släkten bli välsignade. Och sen skuttar vi ner till vers 7. Och Herren uppenbarade sig för Abraham och sa, åt dina efterkommande ska jag ge detta land. Om vi nu skulle gå tillbaka och läsa i vers kapitel 11 så skulle vi få veta att Abraham han bodde i det kaldiska Ur när han blev kallad av Gud. Och då kan man fundera över var det låg någonstans. Här har vi det. Nej, var fel. Så, är det så jag ska göra? Ja, där har vi Ur. Det finns lite olika uppfattningar om var Ur låg någonstans. Men det här är den klassiska synen som man lär ut på bibelskolor. Som man lär ut i konfirmationsundervisningen. Och som man brukar ta upp då. Så det var där som, som Gud fick kallelsen. Ur som låg i Mesopotamien i nuvarande Irak. Det är det klassiska. Och där fick Abraham sin kallelse från Gud. Han handplockades av Gud för att få denna kallelse. Så det var Abraham och det var Sara och det var hans pappa Rotera, brorson Lot. Det var de som lämnade Ur och så flyttade de till, så som det står i Bibeln, Kanans land.
För där bodde det kananéer, ett annat folkslag i Kanaans land, kananéer. Och det landet fick då så småningom namnet Israel. Och när Gud då kallade Abraham så gav han 4 löften. 3 löften gav han först i Ur. Det 4:e löftet gav han när de var i Kanaan i Israel. Och då ska vi titta på det. De 4 löftena var, det första löftet är att Abraham skulle bli till ett stort folk. Det andra löftet, Gud ska välsigna det folk som kommer då från Abraham. Det 3:e löftet, det är att Gud ska välsigna eller förbanna andra folk beroende på deras relation till Abrahams ättlingar. Och det där är någonting som man ofta tar upp idag när man pratar om det här också. Just det här 3:e, så att säga, löftet, eller hur man ska uttrycka det. Och de här gav alltså Gud då i samband med att han kallade Abraham. Och de här är väldigt bra att känna till, de här löftena. För de tar man upp i jättemånga olika bibelstudier, om du åker på olika saker och så. Och man pratar om de här ämnena, så är det hit man hänvisar till nästan alltid. Och sen det sista löftet då som Gud ger Abraham, det får han alltså när han kommer till Kanaans land. Och då säger han, då ger Gud Abrahams ättlingar äganderätt till Kanaans land, det vill säga Israel. Så här har vi då 4, kan man säga, grundpelare eller grundbultar eller vad du nu vill använda för uttryck från Gud då, som det judiska folkets existens vilar på. Alltså även de som vi idag då ser i Israel, i Sverige, runt omkring i vår värld. Detta är deras, så att säga, ursprung, deras start, kan man säga, ifrån och med Abraham. Men vi ska bara titta lite snabbt här också igen. Återigen lite konfirmationsundervisning och lite så. Så ska vi se det här judiska folkets då framväxt. Låt oss se hur det gick till. För än så länge så har vi då bara Abraham och Sara. Ska vi se om jag får allt det här rätt här nu. Abraham och Sara. Men om vi skulle fortsätta då läsa Abrahams historia, så får vi veta att han får 2 söner. Han får en son med den egyptiska kvinnan, slavkvinnan till Sara, som hon hade hemhjälp, eller vad du vill kalla henne för, som heter Hagar. Hagar och Abraham fick sonen Ismael. Och de 2, så att säga, det barnet där, Ismael, det är det som idag är stamfader till alla araber. Så därför kan man ju säga liksom lite grann att Israel, alltså det judiska folket, araberna, de är lite kusiner på något vis. De är lite släkt däremellan, va? De har samma pappa, samma ursprung som Abraham. Vi får inte veta så mycket om just Hagar, Ismael och Abraham. Så något får man veta, om man är sugen så kan man gå och läsa det idag. Men Gud hade lovat en annan son med Sara, som skulle vara löftessonen, så att säga. Och det var genom den sonen som Abraham fick med Sara, och inte med Hagar och Ismael, utan med Sara, som den här löftet skulle gå vidare, det Gud hade lovat Abraham. Nu dröjde det rätt länge innan Sara fick en son. Hon var 90 år och Abraham var 100 år när sonen Isak föddes. Och nu vet vi allihopa att som kvinna kan du inte få barn när du var 90. Utan det som sker, det är ju ett mirakel här. Att Gud liksom gör ett under i Saras moderliv, helt enkelt. Så att hon kan bära Isak vid en ålder av 90 år. Och då kan man ju fundera över, varför sker detta? Jo, därför att nu ska Gud skapa ett nytt folk. Och då ska det ske inte på mänskliga villkor, utan på gudomliga villkor. Så det är därför som Sara får sonen så sent. För ingen ska kunna komma och säga att Sara och Abraham har fixat det här själva. Utan detta är någonting som Gud nu utser. Det är han som är på färde här. Han utser ett folk, och då ska det ske på hans villkor. Det ska vara på Guds vilja. Så Isak växer upp och gifter sig med Rebecka. De får 2 tvillingpojkar, Jakob och Esau. Och det är genom Jakob sen som löftet om att detta ska bli ett stort folk växer fram. Jakob på sin tur gifter sig med 2 kvinnor, Rakel och Lea. Och de 2 kvinnorna och deras slavinnor, kan man säga, de får tillsammans sen 12 söner.
Och de här finns en ramsa om det här, den kan inte jag, men jag kan läsa namnen i alla fall. Ruben, Simon, Levi, Juda, Dan, Naftali, Gad, Aser, Isaskar, Zebulon, Josef och Benjamin. Och de här 12 sönerna kallas också ibland för de 12 stammarna. Så här har vi alltså grunden till hela det judiska folket. Och så småningom då så delas ju också landet då Israel upp i 12 olika landskap, områden där varje son och deras släkt får en viss del att bo i. Så det här är alltså det judiska folkets grundhistoria. Och Abraham, jag har gjort det med fet stil här, Abraham, Isak och Jakob, de kallas ju för stamfäder eller patriarker. Det är de som grundar hela det judiska folket. Men det är genom de här 12 sönerna som de sen så småningom växer till. Och det är genom de här 12 sönerna som löftet om att Abrahams ättlingar ska bli till ett stort folk, de ska bli lika stora som sandkornen på havet. Eller sandkornen på marken. Och det ser vi ju idag, de är ett ganska stort folk. Så att det är så här det började alltihopa. Här har vi grunden till det vi idag kallar för judar. Men om vi läser Bibeln så kan vi se att under hela, då, nu är jag här igen och svansar i Gamla testamentet. Under hela den gammaltestamentliga tiden så kallas de inte judar. Du hittar inte det namnet någonstans. Utan de kallas för israeliter. Israels barn kallas det, inte judar. Utan när började de kallas för judar då? Jo, men det var först på 500-talet före Kristus som namnet började användas. Och då kom det utifrån Juda, om vi har här en av Jakobs söner. Därför vid den tidpunkten så var det bara Juda och Benjamins stammar som fanns kvar i Israel. Alla de andra 10 stammarna, de var borta och utspridda över hela jorden. Så då började man på 500-talet kallas judar. Så det har inte varit så under hela tiden. Men hur fick de namnet israeliter då? Ja, det finns en väldigt märklig berättelse i första Mosebok 32. Där det står om att Jakob brottas med Gud. Och den bilden och den berättelsen brukar man ibland använda när man ska beskriva vad som sker med ditt och mitt liv i olika delar av vårt liv. För vi brottas också med Gud nämligen. Vid olika tillfällen i våra liv så kan det vara väldigt stora kamper för dig och mig med vår relation till Gud och vårt liv och så vidare. Så då brukar man säga att vi har som Jakob en brottning med Gud i våra liv. Men Jakob då, han hade en riktig brottning på verkligheten på det sättet med Gud. Och då kan vi läsa i första Mosebok 32, vers 28. Så säger Gud så här till Jakob. Han sa, du ska inte längre heta Jakob utan Israel. För du har kämpat med Gud och med människor och segrat. Och det här är första gången, vad jag vet i alla fall, som namnet Israel nämns i Bibeln. Det är när Gud säger till Jakob att han ska få ett nytt namn. Och det vet ju ni som reser mycket utomlands och så, att det finns ju vissa länder som heter folk fortfarande idag Israel. Tycker jag låter så märkligt, men det är fortfarande idag ett mansnamn i många länder. Men det var första gången som då detta namn nämns. Och det är ungefär 1800-1700 före Kristus. Så namnet Israel är väldigt gammalt. Det har funnits under väldigt lång tid. Det är inget nypåkommet namn. Utan det har liksom funnits med i historien under väldigt, väldigt lång tid. Och det här som Jakob då, eller rätt sagt, det är det som Gud säger till Jakob när han får det här namnet Israel, det är på något vis också ett kännetecken på vad som händer med det judiska folket och vad som alltid har hänt med det judiska folket. Därför de har alltid kämpat med Gud. De har alltid varit i liksom kamp med Gud hela tiden, ända sedan deras skapelse och bildande med Abraham, Isak och Jakob. Och de har nästan alltid varit i konflikt med omkringliggande länder. Det kan du se när du läser hela Gamla testamentet att det ofta är så att de liksom kämpar med grannländerna. Så det här i Jakobs brottning med Gud är nästan som ett mönster för det judiska folket. De har alltid haft det väldigt besvärligt och de har minskat i antal och hållit på och grejat. Men de har alltid gått segrande ut ur striden. De har aldrig förintats. Utan de har alltid funnits en kvarleva under hela historien. Jämt och ständigt har det funnits kvar Abrahams ättlingar. Och varför då? Jo, därför att Gud håller sin hand över dem.
Därför han har lovat Abraham det. Han har lovat Abraham att hans ättlingar ska bli till ett stort folk. Och när Gud lovar någonting, då håller han det. Det ska vi titta på lite grann nästa gång när vi tar ytterligare en predikan om judarna, Israel och Juda. Då ska vi kolla på det, hur Gud liksom med ett väldigt starkt löfte säger att det ska vara på det sättet. Så Gud håller sin hand över detta folk. Varför då? Därför han har ett speciellt syfte med detta folket. Alltså han skapar ju inte bara ett nytt folk på den här jorden för att det bara var lite kul liksom. Var lite skojsigt det här. Nej, sån är ju inte Gud, utan han har ett syfte med varför han skapar. Varför kallade han Abraham? Varför ser han till att det blir ett folk som är så annorlunda alla andra folk på denna jord? Och som får leva liksom i en väldigt svår situation många gånger. Varför sker detta? Ja, jag tänkte vi kan titta på detta också lite granna. Varför skapar han detta folk? Och då måste vi faktiskt gå tillbaka till första Moseboken. Och så måste vi läsa vad som sker i och med syndafallet. För där får vi liksom en hint om varför Gud skapar ett speciellt folk på denna jord. Och vi ska se vad Gud säger till Adam och Eva efter att syndafallet har skett. När Guds perfekta värld gick sönder. Och allt det här med synden och allt detta kom in i vår värld. Då ska vi läsa från första Mosebok 3 och 15. Det säger Gud så här till mannen och kvinnan. Jag ska sätta fiendskap mellan dig och kvinnan. Eller rättare sagt till ormen här nu. Jag ska sätta fiendskap mellan dig och kvinnan. Och mellan din avkomma och hennes avkomma. Han ska krossa ditt huvud och du ska hugga honom i hälen. Och det vi ser här då. Det är det första löftet som Gud ger. Och jag tycker det är fantastiskt. Det här visar oss på vilken barmhärtig Gud vi har. Vilken oerhört kärleksfull och barmhärtig Gud och nådefull Gud du och jag tillber. Därför det som han gör här, Herren, direkt efter att människan och med djävulens verk har slått sönder hela hans fantastiska skapelse, så ger han ett hopp direkt. Det första han säger, du vet jag ska rätta till det här. Okej, ni har förstört det här. Ja, det har ni gjort, jag ser. Ni kunde inte hålla er liksom, det blev galet. Men du vet, jag har en plan. Det låter som Sickan, jag har en plan. Det sa Gud också, jag har en plan. Ja, men det här är fantastiskt, för här är det första löftet om att Gud ska krossa ondskans kraft och välde. Det är första löftet han talar om Messias här. Det är inte så lätt att förstå det här, det kan jag säga. Det tycker inte jag heller. Men det är första gången han säger det här. Och han säger alltså så här, Gud, att någon gång i framtiden, säger han till människorna redan vid den tidpunkten, så kommer det en kvinna, en speciell kvinna. Hon ska föda en avkomma. Hon ska föda en son som ska krossa ormens huvud och läka det sår som blev genom syndafallet. Så det är det första löftet. En dag ska en kvinna komma, en avkomma till kvinnan, som ska krossa ormens huvud, alltså djävulen själv. Och så följer man då hela gamla testamentet sen här. Så kan du läsa om detta. Hur detta ska ske så småningom. Och vi läser om det. Hur det går. Och det är som en röd tråd genom hela gamla testamentet. Och denna röda tråd brukar vi ju kalla då för frälsningshistorien. Där Gud uppenbarar då sitt syfte. För olika tidpunkter under historien. Så hela tiden när man läser gamla testamentet. Och nu tar på dig frälsningshistoriens glasögon. Så kan du läsa och så kan du se. Det återkommer hela tiden. Där påminner han. Ja, du vet, en dag ska det komma någon som ska krossa ormens huvud. En dag så ska det komma en person. En messias som ska rädda hela världen. Det återkommer hela tiden. Hela tiden så här. För att påminna om detta löfte. Att en dag ska saker och ting förändras. Men för att detta löfte då en dag ska kunna ske, så behövde alltså Gud skapa ett speciellt folk. Och det är därför han skapar och därför han liksom sätter verket igång i samband med Abraham. För att skapa detta unika folk som vi kallar judar. För att i detta folk så ska Messias en dag kunna födas. Nu har jag sagt något roligt igen här, det ser jag. En dag kunna födas. Inte det. Nej, det var barna som lät. Ja, annars så pratar jag ju ibland så konstigt så folk brukar skratta när jag säger bakvänt. Men en dag så ska det komma någon. Och därför skapade han judarna. För att Gud skulle kunna ha ett folk där han kunde födas in i. Därför han säger så här i tredje Mosebok 20:26. Så säger han till det judiska folket. Ni ska vara heliga,
inför mig, för jag Herren är helig och jag har avskilt er från andra folk för att ni ska tillhöra mig. Och det Gud gör alltså genom Abraham, Isak och Jakobs 12 söner och hela det folk som sen växer fram som vi kallar för judar, det är att han skapar och formar ett folk där han själv en dag ska kunna komma och födas in i. Därför Gud är helig. Han är något annat än du och jag. Så därför fick ju judarna dessa matregler till exempel. De fick inte äta vad som helst och det var väldigt krångligt hur de skulle leva. De fick inte ha på sig vilka kläder som de ville. Och de fick inte röra vid döda hur som helst. Och det var massa sådana grejer som vi kan tycka är väldigt märkligt. Men det gjorde ju också att judarna har hållit sig som ett folk under alla dessa år. Det är ju helt otroligt att de fortfarande finns. Måste man ju säga. Att det finns ett folk som heter judar som härstammar från Abraham, Isak och Jakob i denna dag. Men det är ju för att de har de här speciella reglerna som vi kan läsa om i Bibeln också. Som gör att de blir så fruktansvärt annorlunda så de kunde inte umgås med andra folk helt enkelt. Därför att det gick liksom inte. Och det var Guds mening. Därför att de skulle vara heliga för att kunna föda in en helig Gud som skulle krossa ormens makt. Och vi vet ju att det är Jesus. Så i samband med att Jesus kom så var ju det judiska folket på något sätt redo att ta emot Herren själv. Och för den här kallelsen då, nu är jag på upploppet här faktiskt. För den här kallelsen som då började med Abraham, Isak och Jakob och sen återupprepas genom historien. För den här kallelsen har folket fått lida enormt ända sedan de skapades. Alltså det judiska folket har fått levt ett liv som har varit helt otroligt alltså. Det började med Egypten, farao, döda alla pojkar liksom. Det kommer till Ester, purimfesten, döda alla liksom. Vi kan se det i den moderna historien, döda alla judar. Och det är ondskans verk, därför ondskan vill inte att Gud ska komma ner till jorden. Men han kan ju aldrig hindra det. Men det är därför som det är så mycket bråk omkring detta folk. Därför att de är speciellt utvalda att kunna ta emot Herren när han kommer. Och det är därför det är så mycket bråk även idag. Därför vi tror ju att Herren kommer snart. Och därför är det så otroligt mycket bråk omkring detta folk idag. Därför att Gud är på väg tillbaka till Jerusalem. Och då ibland så hör jag människor säga så här. Åh, det är orättvist, hör jag ibland. Orättvist att han valde judarna. Varför kunde han inte välja oss svenskar för? Ja, jag tror att jag gjorde det. Nej, men Gud är suverän. Du vet, han väljer vem man vill. Och det ser vi också med Jakobs 2 söner, Esau och Jakob. Alltså skulle man gå enligt traditionen så skulle ju linjen gå genom Esau. För han var ju förstfödde. Men det går ju genom Jakob. Gud väljer vem han vill. Och Gud valde Abraham, Isak och Jakob till att liksom bli det folk som skulle ta emot honom. Jag är inte det minsta avundsjuk, det måste jag säga. För när jag ser på det folkets historia så tänker jag, tack gode Gud att inte jag. Då hade jag kanske också tyvärr varit i förintelsen. Alltså de har fått genomlida enorma mycket, eller väldigt mycket, för att vara liksom Herrens utvalda folk. Men du vet, vi behöver inte titta på judarnas historia när det gäller lidande. Och deras kallelse, för det är den kallelse de har, att vara det utvalda folket för att kunna ta emot Herren när han kommer. Och visa dig och mig på vem Gud är. Visa oss hur Herren är och hur Herren reagerar på olika saker. De är liksom ett demonstrationsfolk här på jorden, vem Herren är. Men du och jag, vet du, vi behöver inte vara avundsjuka på dem, därför du och jag har en annan kallelse. Och vi har också en kallelse, du och jag. Vi är utvalda, som Henrik sa, som vi läste i evangelietexten idag. Du och jag är utvalda till att vara med på bröllopsmåltiden, även du och jag. Vi är ju inympade i olivträdet, som är en bild för det judiska folket i Bibeln. Det kan vi läsa om i Romarbrevet 8. Och där är du och jag inympade som de oäkta grenarna, står det om dig och mig. Oäkta grenar, så är vi inympade. Men vi får del av kraften, av saven, av styrkan från Jesus Kristus. Så att du och jag har också vår kallelse. Och jag menar, längtar vi efter lidande så kan vi ju läsa vad Gud säger i sitt ord. Vi kan ta oss till Markus 8, 34-35, vad Jesus säger där.
Om någon vill följa mig ska han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. Den som vill rädda sitt liv ska mista det, men den som missar sitt liv för min och för evangeliets skull ska rädda det. Och Petrus, han skriver så här i första Petrusbrevet 4:12-13. Mina älskade, var inte förvånade över den eld som ni måste gå igenom för att prövas. Som om det var något oväntat som hände er. Nej, gläd er ju mer ni delar Kristi lidande, så ska ni också få jubla och vara glada när han uppenbarar sig i sin härlighet. Så jag tänker, de har sin del och vi har vår del. För vi har också en så att säga, ett lidande att genomlida för att vi tillhör Herren Jesus Kristus. Så att vi går tillsammans fast vi har olika kallelser och olika uppdrag. Så detta var lite granna konfirmationsundervisning om det judiska folket och deras uppkomst. Och orsaken till deras lidande och förföljelse här på jorden. Nu tackar vi och ber. Nu vill jag tacka dig Jesus för att du har kallat oss. Herre, tack att vi har en unik kallelse var och en av oss. Tack att du älskar oss och tack att vi har fått säga ja till dig Jesus genom din andes kraft och uppenbarelse. Och tack Herre för att du vill beskydda och bevara oss och hjälpa oss också genom de lidande och svårigheter som vi får uppleva på grund av att vi tillhör dig. Herre, du ser att det inte alltid är lätt för oss heller att bekänna ditt namn Jesus. Det kan vara tufft i skolan att säga att man tror på Jesus. Det kan vara tufft på arbetsplatsen att säga att man tror på Jesus. Det är inte så lätt för oss heller. Och därför ber vi Herre om kraft och styrka i våra liv. Men vi ber också Herre för det judiska folket som på något vis har fått lida på ett sätt som få andra av oss har fått gjort under hela sin historia. Herre, vi ropar till dig om att du ska uppenbara dig ännu mer för dem vem du är Jesus. Att de ska få lära känna den Messias som de söker och som de längtar efter. En del av dem i alla fall. Ja, Herre, vi tackar dig att du vill beskydda och bevara dem. Och att du vill öppna deras hjärtan för vem du är Jesus. Ja, Herre, vi ber om frälsningens dag för det judiska folket. Om detta ber vi i Jesu namn. Amen.